just nu befinner jag mig i Katedralskolans aula där ungdomar för fullt förbereder sig inför den stora premiären i helg med musikalen Wannabe. Häng med! Musikalen handlar om en vetenskapsman som vill utrota bina i samhället. Han tycker verkligen inte om bin. Och sen så helt plötsligt så får han komma till den här bivärlden för att se hur vi har det. Och där händer lite saker. Känner du att det finns något speciellt med den här musikalen? Ja, jag tror inte att det finns någon musikal om bin än, så det är väl ganska speciellt så. Ja, det är mycket ordvitsar och väldigt så här, haha, skämt typ, så att förklara. Vad skiljer den här musikalen från andra musikaler du uppträtt? Det som skiljer, det är inte så mycket som skiljer åt. Men att vi har skrivit musikalen själv och att vi har inte låtar som... Vi har ju självklart låtar som är med i sammanhanget, men det, vi har ju ändå valt låtarna, så det är inte låtar som är skriven just till en speciell musikal. Och det är fortfarande samma fart och fläkt liksom. Då kommer vi köra ett riktigt genomdrag med kläder och allting. Vad skiljer denna musikalen från de andra du uppträtt? Denna musikalen har jag varit med själv och kunnat påverka, för det är vi som går i trean som har skrivit den. Sen har denna vårshow skiljer sig även från tidigare vårshower, då den inte handlar om kärlek. Välkomna till musikläggets vårshow 2016. Jag hoppas att ni sitter skönt, för jag vet att det väntar en fantastisk föreställning av dessa fina ungdomar. Hur känns det att leda dessa ungdomar? Helt fantastiskt. Spännande. En utmaning att hålla sig ett halvt steg före hela tiden. Men en fantastisk gäng att jobba med, måste jag säga. Hur länge har ni övat på musikalen? De eleverna som går årskurs 3 har haft uppdraget att skapa den här. Och det har de gjort sedan september. Hela gänget har övat på lektionstid och på lite lördag och söndagstid nu i mars. Och så har vi varit här sen i söndags och övat. Så vi har ikväll och vi har genrep imorgon och så premiär på fredag. Ser du någon skillnad också? Om vi gör? Här sköter jag allt ljus. Det är inte jag som har designat ljuset, men jag styr ljuset tillsammans med en som inte är här just nu. Men vi gör det tillsammans. Hur känns det att ha hand om det? Det är lite småläskigt, men jättekul. Det är ju stort ansvar liksom. Det måste bli rätt varje kväll. Men det är kul, absolut. Har du fått mycket tid att öva inför detta? Ja, det har jag ändå. Vi har haft hela den här veckan på oss och så. Men det är ganska mycket, men det kommer nog absolut funka. Hur känner du inför premiären? Superkul. Verkligen. Det ska bli kul. Vi har jobbat med detta sedan i september. Så att det ska känns som att föda en bebis typ. Vi är laddade och... Vi har ju repat väldigt intensivt den här veckan. Det blir många sena kvällar. Men när premiärdagen väl kommer så kommer vi vara jätteladdade. Jag är nervös, men tror det kommer bli kul. Eller det kommer bli kul. Ja, vi ser fram till premiären faktiskt. Det kommer bli riktigt kul att få göra. Så ja, alla är på gång här och vi ska bara finslipa den sista nu bakom oss här. Har ni några förväntningar inför hur det kommer se ut i premiären? Det kommer bli fläkt och fart och fantastiskt bra musik. Gå och skratta och kanske en tåra eller två. Och bara en riktigt fin upplevelse för vår publik och för våra elever.